Varmt välkomna till en ny video. Idag är vi tillbaka här, Tropical Rista Cool. Och idag ska vi bygga en källare här, hade jag tänkt. Så hörni, jag tycker vi sätter igång. Ni hoppar in dagens video så får ni göra min Discord-server. Länk till den kommer finnas i beskrivningen. Och så får ni jättegärna också skriva kommentarerna på idéer. Efter jag byggt min skola i Bloxburg, då vill jag ha ett nytt byggprojekt ganska snart därpå. Skriv så för kommentarerna vad du ser. Vad du ser med bygga i så fall. Och nu ska vi ju fortsätta med det här lyxan. Vi ska börja med basement här. Okej, det finns alltså en trappa ner här. Det är någon ny uppdatering tror jag. För det fanns inte förut när jag körde det här spelet. Egentligen, det här ser inte ut som en matta på ett sätt. Unlocked after lighthouse. Unlocked after aquarium. Okej, det var ingenting här nere typ. Ja, vi måste unlocka lite fler saker tror jag. Så jag tycker vi kör upp med vår golfbil. Och se vad vi kan köpa för något. Ifall du inte gjort det än får du jättegärna lämna en like på den här videon. Samt prenumerera på kanalen. Snart ska jag försöka att bjuda in er följare lite oftare ett videos. Fast det är nu att jag har många serier på gång. Och det är lite svårt att bjuda in när inte jag har någon private server. Åh, kolla vad vi köpte nu. Kolla, vi köpte en jetski här. Alltså en vattenskoter. Frågan är nu vart någonstans vi ska fortsätta att bygga. Jag vet inte riktigt det. Fast när jag kollade upp den här. Den här var inte liksom till nästa grej. Utan den här kan vi liksom bygga nu för sig själv liksom. Fast den är lite dyr. Så säger den kostar 650 000. Hörrni, snart har vi råd. Vi behöver typ bara 15 000 till eller någonting. Egentligen har vi råd med att börja på denna. Jag vet vad det kommer bli, fast jag kommer inte säga. Fast på denna sak helt enkelt. Så sagt, jag vet vad det blir, fast ni får se sen helt enkelt när jag bygger det. Åh, 650 000 för det här. By metal fence. För 250 000. Into the unknown. Snart hörni, då börjar ju skolan för de flesta, i alla fall för mig. Och då kommer inte det kunna komma lika mycket videos, eftersom att jag kommer ha mycket läxor och prov och så. Det kanske kommer en, två videos per vecka. Oj, står jag yoga mot väggen. Vad gör du? Alltså på riktigt, det här är ingen yogaplats, det är en flygplats. Alltså på riktigt, vad håller på med? Okej, förlåt. Alltså han var jätteskum, men du måste bara kolla vad han håller på med. Ja men fy, vad håller han på med? Alltså kolla. Alltså vi behöver lite pengar till i alla fall. Alltså det tar lite tid att samla pengar. Fast nu har vi råd med pyttelite till. Det här tar tid alltså. Ni kanske undrar varför det här går så fort. Jag vet faktiskt inte det. Okej, så nästa sak kostar 175 000. Okej, vi måste resetta för att min bil fastnade. Sådär, nu är vi på banan igen här. 175 000 kostar alltså nästa. Du där, vad ska man göra? Tusen pratar i telefon. Fast alltså, vad ska man göra på min kanal? Aha, man ska prenumerera och likea. Just det, så om du inte gjort det än så får du jättegärna prenumerera på kanalen. Samt lämna en like på den här videon för att vi ser fortsättningen på den här lyxigaste Lyxgagaga. Yes, woohoo! Där fick jag till den. Så ja. Ja men på riktigt. Åh nej, vad fastnar jag alltid med den här bilen? Alltså blåmorot måste jag köra skolan med alla körtips han har givit mig. Ja, nu är fram här. Nu ska jag köpa en sån här grind typ. Alltså det här är ju så dyrt. Jag tror att vi köper det här nu för 180 000. Den där kommer nu nog inte köpa idag. Så det är 1,2 millar. Eller hörni, jag tror att vi lämnar den där för just nu och så går vi över till den här lilla expanderingen som vi ska göra. Fast det gissar vi ska göra nu. Det är jättesvårt att gissa vad vi ska göra nu. Vi ska ju såklart som vanligt samla lite pengar. Ni får jättegärna kommentera ner i kommentarerna på spel som du vill se mig spela i framtida videos. Okej, så ni äntligen har vi råd igen. Det är mycket samla pengar i det här spelet, fast det är ändå ett tycoon-spel, så det är förståeligt. Okej, här kan vi expanda islanden. Så jag tycker vi gör det nu. Åh, kolla, här har vi köpt en större island. Och snart kan vi också köpa en ny väg. Okej. Åh, nu är vi tillbaka här igen. Okej, nu ska vi köpa en road upp dit. Nu ska vi åka upp här, kolla vad vi kan köpa här uppe. Okej, vi kan köpa en väg här till. Det här är typ någon rondell. Okej, där 50 000 köper vi en fontän. Åh, kolla här. Åh, nu har vi villa här. Åh,
nice, då har jag sån här villan här. Alltså, om jag förstår det här rätt så ska det här liksom vara ett, typ ett mansion. På ett vattenfall. Det är lite som för tiden, man kan stå här, bli lite nedsvalkad när det ändå är varmt ute fortfarande. Oh, vi har faktiskt en liten sjöutsikt ut här. Nu ska vi bygga en liten stage här. Det är mycket fönster och så, det gillar jag faktiskt i huset, att det är mycket fönster och så. Så där, nu har vi samlat ihop lite pengar här nere som ser 100 000 av nu och bygga lite saker för. De tog slut ganska snabbt. Okej, nu ska vi uppgradera den här stoven. Bra, det är viktigt. Nu byggde vi lite bookshelves här med lite böcker här. Men nu har vi samlat lite mer pengar som ser där nere vid 5,4 miljoner. Och här, för 600 000 har vi en hallway ut här. Nu råkar jag köpa den. Fast resten av den här tycker jag att vi bygger i nästa video. Jag tycker nu att vi ska upp dit och fortsätta på den här villan vi håller på med. Så vi tar vår lilla golfbil här och så kör vi upp dit. Om ni inte gjort det än, join om min Discord server. Länk till den finns såklart nere i beskrivningen. Men nu har vi ju så mycket pengar så jag tror vi kan bygga den här militärbasen här framme. Fast vi köper inte de här för 1 miljon. De gör vi senare när vi ska liksom färdigställa hela den här ön. Och nu ska vi köpa, här vi ska börja med storage crates. Så jag har några helikopterplattor. Okej, de här helikopterna kostar ganska mycket. 39 Robux, 6,5 miljoner. Vi köpte den här. Kolla, vi köpte den här. Vi köpte den här för 1 miljon. Fast jag var så sugen på att kolla vad det här var för något. Det är alltså typ en jeep. Och vi kan köpa häggar här. Oh, det blir fint alltså. Vi kan börja med att köpa ett piano här. Oh, kolla vad fint. Nu ska vi bygga en pool här. Alltså, åh, vad fint det här är. Det här huset skulle jag verkligen vilja ta i verkligheten. Vad är det här? Det här kanske är vardagsrummet eller något. Ja, det var det. Oh, vilken soffa. Vilken lyxig soffa. Och så kan jag bara kolla på tvn här. Nu köper vi second floor här. Dekorationer, vad blir det? Oj, va? Det här är en bowlinghall. Vänta, va? Oh, vad nice. Oh, det är en bowlinghall här. Bowlinghall i sitt eget hus. Det är det inte alla som har. Nu tror jag faktiskt att vi är klara med första våningen här. Jag tror vi går upp till övervåningen nu. Vi har 1,9 miljoner kvar. Väggar, bra. Alltså de här väggarna gillar jag faktiskt. De är faktiskt riktigt nice. Okej, här har vi alltså en till lite uteplats. Fast det här med en balkong tror jag. Oh, här är sovrummet. Här kan vi bygga fler väggar. Och ännu fler väggar. Det är mycket, mycket väggar. Här är ett till sovrum. Såklart ska man ha två sovrum i ett sånt här hus. En balkong. Alla lite samma liksom uppbyggnader om man säger. Okej, tak för 100 000. Det har varit ganska fint här inne. Mysigt och så. Nu tror jag vi är klara med själva huset. Det är ganska skönt faktiskt. Och nu ska vi ta lite fler pengar för nu ska vi ut här och fortsätta. Hitåt ska vi fortsätta nu. Jag tror vi kan köpa ett garage nu till det här huset. Ja, by dirt path. Jag tycker vi köper den också så. Okej, de här kostar lite mer pengar. Så jag tror nog vi får samla till i alla fall en av de här. Nej hörni, jag tycker vi sticker ner till hotellet nu och fortsätter på den där saken som jag sa att vi skulle göra för nästa video. Fast det gick snabbare än vad jag trodde att bygga. Så jag tycker vi åker ner dit och fortsätter med den nu. Fast har ni inte gjort det igen, lämna gärna en like på dagens video samt prenumerera på kanalen. Här ska vi nog fortsätta med att bygga tänker jag. Vi kan börja med att bygga väggar här. Okej, vad är det här? Ah, det här är ett gym! Oh, vad nice! Ett gym är här. Men jag ska se om vi hade kvar något i gymmet. Nej, det hade vi inte. Då ska vi, oh, spa. Kolla det här spot. Och så ska vi köpa någonting för 75 000. Okej, nu köper vi det här bordet igen. Åh, det är massage på gång här. Nu är det till sånt här bord för lite fler pengar. Okej, här är det dags för massage igen här alltså. Så nu ska vi in här till spot igen och köpa det här till massagebord. Men nu ska vi till nästa här. Okej, vad är det här för någonting? Dekorationer. Oh, biljard. Det är bara jag som älskar att spela biljard. Det är så roligt. Det är något lyxigt hotellrum typ. Här nere har man biljard och lite sånt chill. En soffa, tv, allt. Här uppe har vi sovrum och sen en balkong ut hit. Men då hörni, ser ni det där? Det kanske vi också ska kolla på vad det är i dagens video. Nu ska vi ut hit och bygga lite väggar. Eftersom vi kan nog börja med det här istället. Dekoration, det är exakt likadant. Det är riktigt nice med sådana här rum tycker jag. Och så kan bara köpa den här väggen bara för att. Och så den här dörren. Nu ska bygga ett sånt här loft igen. Där det antagligen ska vara en säng tror jag. Ja. Yeah. Fan har inte gjort det. Gå in i min Discord server och rösta på i kanalnyheter. På om du vill ha videos som är över 10 minuter eller under 10 minuter. Jag vill nog gå ner och kolla lite vad det här är. Remove rocks. Jag kan ta bort stenarna. Det kommer typ bli någon strand tror jag eller något. Ah nej. Kommer det vara en tillvåning? Åh nej. Det orkar jag inte bygga i dagens video. Jag tror bara vi bygger den här nedervåningen. Eller
nedre planet. Och så kanske vi remover vid de där rocksen där borta. Och nu ska vi åka iväg och köpa någonting för 400 000. Jag kommer inte ihåg vad det var faktiskt. Golden Tipjar köper vi nu. Jag ska gå och kolla vad trappen kostade. Jag är inte helt... Jag tror typ 100 000 eller någonting. Den kostade 120 000. Okej, vi kan i alla fall bygga trapporna upp. Sen har jag byggt second floor här. Vi kan... Oh, lite seatings här. Second floor, det bygger vi också i nästa video. Det här second floret. Kolla, dance floor. Och så by stage ska vi också göra. Oh, här har vi by DJ set. Okej, vi ska alltså bygga någon DJ setup. Okej, nu ska jag bygga en DJ setup här. Kom igen. Oh, vad nice. Men nu ska jag åka iväg och köpa, eller remova lite rocks. Alltså ta bort lite stenar. Det var den där vid stranden vi kunde göra för 75 000. Okej, här har vi en liten strand helt enkelt. Där vi kan köra volleyboll. Och så nöjd vi allt för idag. Tack för att ni har kollat. Hej då!